Autismspektrumtillstånd kännetecknas framför allt av svårigheter med social kommunikation och socialt samspel. En annorlunda upplevelse av sinnesintryck, stereotypa beteenden och begränsade intressen eller specialintressen. I och med nya upplagan av diagnosmanualen DSM-5, då ersatte diagnosen autism andra diagnoser inom spektrat som till exempel Aspergers syndrom. Har man redan en tidigare Asperger-diagnos, ja då behåller man den, men man sätter alltså inga nya. När det gäller brister i förmåga till socialt samspel så kan vi ofta se brister i social ömsesidighet, det här reciproka med givande och tagande, och en svårighet att närma sig andra. Med icke-verbal kommunikation. Och här kan vi också notera att det är vanligt med avvikelse vad gäller ögonkontakt och förmågan att läsa av andra människors kroppsspråk. Och man kan ha svårt med att utveckla, bevara och förstå relationer. Och att anpassa sig i olika sammanhang. Skaffa sig vänner. Behålla vänner. Några ledtrådar till autism som kan förekomma. Ovanlig blick. Man kan verka lite onåbar. Ibland lite ovanligt kroppsspråk eller kroppshållning. Mimiken kanske inte hänger med talet riktigt. Och talet kan ofta upplevas som lite ovanligt, kanske lite hackigt. Man kanske kan säga olämpliga saker utan att inse det. Och det kan man ju skilja snabbt ifrån den som gör det med flit så att säga. Att man kan säga att oj, nu blev det fel på något sätt. Man trivs ofta bäst på egen hand att få pyssla med sitt. Ofta har man ett eller flera utmärkande specialintressen. Begränsade repetitiva mönster i beteenden, intressen eller aktiviteter, det är vanligt. Det kan vara stereotypa eller repetitiva rörelser, tal eller användning av föremål. Man kan ha svårt för förändringar. Man kan ha en inflexibel fixering vid rutiner och ritualer måste vara på ett visst sätt. Och som sagt, ett eller flera specialintressen. Över- eller underkänslighet för sinnesintryck. När det gäller kognitiva funktioner brukar det här kunna vara utmaningar. Att planera och organisera. Att vara flexibel i tanken. Theory of mind, att förstå hur andra tänker. Central koherens, att kunna se helheter och sammanhang. Att inte bara se barret utan hela skogen. Generalisering och imitering. Abstrakt tänkande. Och man kan alltså ofta ha ett lite ovanligt sätt att prata på. Perception, att tolka, bearbeta och filtrera sinnesintryck. Att ha svårighet med perceptionen, det förknippar vi ganska mycket med autism och det innebär att man har underdriven eller överdriven upplevelse av sina sinnen. Det viktigaste att tänka på som är allt för lätt att glömma bort är att det här inte är fråga om beteendeproblem hos en person utan att man upplever sina sinnen annorlunda. Typiska perceptionssvårigheter är svårigheter med mat. Man kanske bara klarar av att äta en eller ett par rätter. Resten kan ge samma reflex som när vi andra sätter fingrarna i halsen. Man bara, Eller det kan handla om att man inte kan äta hopblandad mat. Grönsakerna får absolut inte nudda såsen på tallriken, till exempel. Måste man börja med en ny tallrik, kanske? Ljudkänslighet är också mycket vanligt. En klocka som tickar, stolar som skrapar, printer som går igång. Eller någon som tuggar mat kan upplevas som en stor plåga. Visuell känslighet kan till exempel innebära att starkt ljus eller starka färger på gardiner och väggar blir outhärdligt. Gult upplevs oftast värst, medan pastellgrönt och pastellblått verkar störa minst för de allra flesta. Känslighet för beröring, så kallad taktil perceptionsstörning, kan göra att bara vissa klädesplagg fungerar. Och bara om de inte är nytvättade. Annars kan det klia eller strama så man blir tokig. Stoppningen på en kontorstol kanske är alldeles för stickig eller vad det nu kan vara. En del kan vara väldigt känsliga för minsta beröring av andra eller får kanske till och med ont av vattendropparna från en dusch. Men med andra kan det vara tvärtom. Man kanske inte ens märker när man slår sig att man börjar blöda, men hur gick det här till då? Luktkänslighet kan innebära att man kanske inte kan gå in på en nystädad toalett på grund av lukt från något rengöringsmedel. Eller att man mår direkt illa av att sitta nära någon som just har borstat händerna med minttandkräm kanske. Eller har på sig en viss parfym. Och det finns ingen konsekvens med perceptionsstörningar, märkligt nog. Man kan vara överkänslig mot vissa saker och underkänslig mot andra. Och det finns ytterligare en typ av perceptionsstörning, nämligen att vara perceptionssökande. Man kanske till exempel biter sig själv eller andra för att få just den känsloupplevelsen. Men det här med perception, det är alltså inte synonymt med autism, men det förekommer ofta vid autism. Och det var en introduktion till området autism.